Robin Wermlund, han tappar rejält här. Han tappar faktiskt ner till sjätte plats här. Och det fick inte gå någonting för Robin Wermlund. Han tappar ytterligare en plats från 1 till 7 direkt i starten här alltså. Och i den här B-finalen som har tagits över då utav Alex Gudding. Suverän start utav honom. Han föddes då på en andra plats utav nummer 10 där, Kevin Thor från Södertälje. Sen har vi på en tredje plats därefter Linderot verkar vara på gång där. Hon ligger just nu 6 centimeter utanför, men hon är rejält på gång för att ta sig förbi här. Elin Linderot åker ihop lite grann med den vänsterplacerade föraren just nu. Det är Linderot som är ett annat.